tillbaka till en ny video på min kanal. Idag sitter jag här med Johanna Bell. Ja, det är väldigt kul att få gästa kanalen. Roligt att vara här igen, tänkte jag säga, på din kanal. Ja, för nu är vi jag är hemma hos dig. Ja. Ja, vad roligt att vara här med er på kanalen igen. Vad senaste videon vi gjorde, var det ett tag sedan? Det var jättelänge sedan, men den blev uppskattad. Det var väldigt bra. Du pratade om saker du störde dig på i stallet. Ja, gud, jag skulle kunna göra 10 sådana ting. Och jag pratade om olika typer av hästägare, va? Mm. Den hamnar ju fan på trending, kommer jag ihåg. Det var kul, det var så roligt. Det får vi hoppas att våra nya gör också. För att vi har precis filmat en video till Johannas kanal också. Och den finns länken i beskrivningen, så att den måste ni gå in och kolla på. Och prenumerera även på hennes kanal. Alltså, det ni inte vet, det är att Sanna är liksom värsta grymma skådisen. Alltså, du är så duktig. Du måste börja satsa lite på det här med skådespris, känner jag. Du är så bra skådis, och så du ljuger så himla bra. Nej, men vi gjorde en 10 saker syskon gör. Så att det vore väldigt kul att veta om just ni känner igen er i det. Så att gå in och kolla på den sen. Och har man inga syskon så kanske man kan känna igen sig från kompisar. Man kan ju kolla lite så får ni se. Gör det. Men vad ska vi göra idag? Du ska testa mina kunskaper. Vad ska jag testa sig? Du ska nämligen få lära dig lite grann om islandshästar. Får vi se hur mycket vi kan, för det är så, jag är ju uppvuxen på en stor islandshästgård och har tävlat många år inom islandshästar, så att jag har förberett lite så här, lite små frågor och lite så här grejer som jag vill att du förklarar och lite sånt, så utifrån egna erfarenheter så får vi se hur det går. Ja. Men om jag frågar så här innan, vad kan du om islandshästar hittills? De har 5 gångvatar. Det stämmer. Ja. Ah, det var man tävlar på en bana som ser ut som nästan som en travbana, fast den är inte vinklad. Mm-hmm. Den är inte så tiltad, utan den är platt. Mm-hmm. Och rund. Fattar du? Har du ridit islandshäst någon gång? En gång på turridning. Okej, okay, that's it. Det var nog ingen riktig islandshäst. Okay. Säkert korsning med... Ja. Vad tyckte du? Ja, alltså jag var ju så kanske 12 år eller någonting, och det var så här riktig turridning. Det är folk som håller på med islandshästar och jag säger bara, jag har ridit islandshäst, jag har slutat säga det nu. För folk bara, aha, vadå? Jag var men på det här stället, Kyrkekvarn heter det så här turridningsstället. De bara, nej men nej, då har du inte ridit islandshäst. Jag bara, har du åkt islandshäst kanske? Men det är ofta så att man åker med, men det är väldigt trevligt. Har ni provat islandshäst någon gång? Kommentera det här igen så får jag gå in och läsa sen, så får vi se om du har några som tittar på dig som gillar islandshästar. Men alltså jag tror det, för det är många som har skrivit att de vill att jag testa islandshästar och sånt. Ja, spännande. Vi får göra så, vi får göra nästa video där du kommer upp och rider lite islandshäst. Det är långt upp för dig, men du får komma upp någon här så får vi lösa det. Yeah. Yes, okej. Okay. Mm. Då har jag en fråga som är så här, det är ett ja eller nej. Och första frågan, den lyder så här: en häst som lämnar Island, får den komma tillbaka? Ja eller nej? Nej, en häst som har lämnat Island får aldrig någonsin komma tillbaka till Island igen. Varför? Ja, det vet jag inte. Nej, det är rätt svårt i alla fall. Men det är också för att Island vill bevara den kulturen, det blodet de har, och de har inte vissa sjukdomar som vi har i Sverige, så de vill liksom bevara Island. Så det är därför en häst som lämnar Island får aldrig komma tillbaka. Så det är rätt, det är ett poäng. Jag förstår, men en fråga. Om man går på Island och har islandshäst, kan man inte tävla i andra länder då? Du kan välja att tävla i andra länder, men tar du ut din häst, då får du sälja den sen eller så, för du kan inte ta tillbaka den. Man kan inte åka och tävla i Sverige så den kommer tillbaka. Nej. Finns det mycket islandstävlingar i Island? Ja, jättestort. Så det är så här, hela världen åker dit och kollar på så att de har en grej som heter landsmot, som är varannat år, och det är så här jättestor tävling. Extremt stor. Jättesvår att kvala in till, och jättefantastiska hästar. Ja, spännande. Du ser, du lär dig redan lite nytt och kul. Yes, då tänkte jag... Men, om man bor på Island, fattar smidigt, du kan tävla på jättehög nivå och aldrig lämna landet. Det är ju många som gör så. Många som rider landsmått och liksom satsar på det. Liksom. Men sen är det ju många som jobbar med, alltså, att leva på islandshästar, så de föder ju upp jättefina tävlingshästar som man sen säljer. Liksom. Så får man ju följa dem runt om i andra länder. Island är ju väldigt bra på att sälja fina hästar. Jag förstår. Yes, men om jag säger så här då, det här är lite så här speciell fråga, men vad är den vanligaste sjukdomen islandshästar får när de lämnar Island och åker till Sverige? Fång? Nej. Det finns en annan som är väldigt, väldigt vanlig. Kolik? Nej. En sista gissning. Feber? Det är för sjukt. Nej, de får eksem. För grejen är att på Island finns det inga knott och inga insekter. Alltså det blåser ju så extremt mycket på Island. Så det blir typ, de har inte alls samma liksom sommarkultur som vi har med de här jäkla insekterna. Alltså. Mm-hmm.
Så att det är jättevanligt. Så därför när man importerar en häst från Island så är det, man ska ha täcke på den första somrarna och de ska helst gå in på kvällarna, att de inte är ute hela nätterna, du vet, när det är så extremt mycket insekter och så. För det, de är ju inte van, alltså den huden liksom är inte van att utsättas för våra liksom svenska insekter som egentligen är ganska aggressiva. Så jag vet, om man ser en islandshäst som har mycket eksemtecken, då vet man att det är en äkta islandshäst. Men grejen är så här också att många har ju eksemtecken bara för att skydda hästar. Det har väl ni också, alltså större hästar, att man lägger på bara för att vara lite extra säker. Ja. Så det, ja, det är lite blandat, men det är lite bra grej så där att veta. Ja. Så är det så att ni ska importera från Island så köp lite eksemtecken, mycket myggspray och ta in dem skulle jag säga. Så att de får vänja sig vid det svenska klimatet, för det är ju helt annat klimat, det är det ju. Yes, okej, det här är lite spännande. Mm. Vilken takt har tölten? Vi kan börja med såhär, om du berättar om andra takterna, vad är trav för takt? Traven är ju tvåtaktig. Ja. Ett, två, ett, två. Och galoppen? Tre. Precis, den är tretaktig. Tölt är entaktig. Nej. Femtaktig. Nej, den är tre, fyrtaktig. Tölten är fyrtaktig. Som skritten! Som skritten! Så det är en väldigt, väldigt fin, alltså såhär tickerik. Ja, så att det, om det är bra, för grejen är såhär, många islandshästar kan ju ha lite såhär olika kvaliteter på tölten. Men det ska vara bra tölt, så det ska vara fyrtaktig och så. Ibland kan det bli lite styvt och sådana saker, så man ska försöka hitta den där fyrtaktig. Och då, i tölten så är det, man ska bara sitta typ helt still och hästen bara drrrr. Fattar du? Ja, man ska sitta, man rider inte lätt. Jag vet inte varför jag gjorde så. Nej, men jag fattar att man, ryttarna sitter inte som i trav när man skumpar såhär utan man tölten inte lätt. Det är bra. Jag brukar säga det som en båt som planar ut. Men ja, jag har lite mer frågor om tölt, så det blir spännande. Okej, men så här då. Hur går en islandshäst tävling till? Man kommer dit. Så ska man visa hästen för veterinären. Det är veterinärbesiktning. Vad måste man göra innan man lastar hästen under transporten? Anmäla sig. Visa pass. Bra. Ja, och vaccinations... Visa pass och vaccination för att det är en äkta islandshäst. Nej, men, så att det är eller, men alltså, man får ju inte lasta ur hästen på tävlingen om du inte har visat det innan, så att man får godkänna att den har okay. Det är lite gammaldags. Okej, men jag tänker att vi hoppar fram lite igen. Hur går det till när man tävlar en islandshäst? Man rider på en travbana, ser det ut som. Fast den inte lutar, den är platt. Ovalbana. Bra! Och vet du varför jag kallar det? För att på vissa travbanor så har de ibland en sån bana innanför. Precis, precis. Och då ska man visa, då sitter en domare som säger att nu ska ni visa pass. Ja, i lätt klass så rider man efter domarens kommando, så det är inte helt ute och cyklar. Men jag kan bara dra det lite så här. Det var ju ganska bra ändå. Men precis, man rider på en ovalbana och det går egentligen till så att man rider in och så visar man upp olika gångarter, rider olika program. Det finns ju olika grenar. Sen får man poäng liksom för hästens takt, tempo, ryttarens inverkan. Alltså lite vanligt som egentligen dressyren. Alltså så. Men jag undrar, gäller det att vara snabbast möjlig? Eller får man... olika grenar. Men man, det kan vara snabbast. Ja, till exempel pass, då tävlar du på en rak bana. Och då får de inte trava, då måste de passa rent. Precis. Så man kan inte men det är olika, så för sen finns det att du kan rida ett femgångsprogram, då rider du på valbanan och då är ett utav momenten pass. Men du kan också tävla på en rak bana, att det ska gå så fort som möjligt. Då kan man ibland stå i startbox och tävla två och två och så ska du ut. Så får du några meter på dig och sen ska du ha, från en viss punkt ska du ligga i pass. Och då måste domaren godkänna och därifrån starta tiden. Så kanske det är 250 meter eller 150 meter, lite olika. Och så är det pass. Men då, och om du till exempel lägger hästen i pass och den liksom går in i galopp, då är inte det godkänt, då får du ingen godkänd tid. Men det är inte så att hästen går i pass och så råkar den trava? Nej, trav är ganska svårt. Ofta så brukar det bli så att du kan börja i trav och så rullar du upp i galopp och sen lägger du i pass. Men vissa hästar kan du lägga från tölt och så också, så det är på lite grann. Men det är oftast att är det tävling så ska de hålla i pass hela vägen, annars får du ingen godkänning. För jag har sett travhästar, då är det ibland, de passar ju ibland. De går ju från trav till pass, men man går inte från pass till trav då. Jag tror att det är lite olika hur vissa hästar är och sådär. Men det vanligaste jag har fått, om jag rider i pass, oftast när de slår upp så slår de upp till korsgalopp. Okej. Alltså så eller galopp liksom. Ja, men spännande, det är lite sådär det kan gå till. Ja. Då tar vi nästa, här kommer en rolig fråga. Får jag döpa en islandshäst till Bonnie exempelvis? Nej. Den ska heta Lalla Af från gamla handen här. Man måste döpa den vart den kommer ifrån. Platsen.
Ja, den har ju som efternamn, ja, precis. Men får jag döpa en sån här till Kakan? Kakan från Slättene. Kakan från Alvosta Lägur. Ja. Nej. Nej. De får bara heta isländska namn. Inte Kakan, utan isländska namn. Nej, men Kakan. Okej, okay. Nej. Kakan. Det finns men isländska måste alltså ha isländska namn eller säga okay. Gudnamn alltså mm. De ja oh, för de heter alltid Afrnum. Ja precis, de har inte så du är bra på här med dialekt, det låter ja. Lite isländskt faktiskt. Ja, men fint. Ja, så då vet du det. Okej, okay, men så här mm. Mellan vilken mankhöjd eller så här lite så men vilka centimeter tror du? 1,37 till 1,53. Alltså grejen var att nu tog jag det här från en sida och de sa 125 till 145. Nej, det var inte rätt. Men jag har ju haft islandshästar som är större, typ 1,50 också. Ja, men visst kan islandshästar vara så jag vet inte riktigt hur mycket vi ska lita på den källan. Nej. Ska vi ta och ringa mamma och fråga? Ja. Får vi se om hon svarar? Ja. Eller ska vi ta och ringa syrran? Ja. Hon brukar ju vara sämst på att svara i telefon. Tjenare! Du, jag har en liten fråga här. Vi sitter här och spelar in en video. Och då undrar jag så här, men mellan vilken mankhöjd får en islandshäst vara? Det är inte någon satt, men de brukar vara mellan från 1,30 till 1,45. Okej. Okay. Men kan de, om den är 1,50 då? Ja, det kan de vara. Det var ju raken. Okej. Okay. Och för jag hittade en sida där det stod 125 till 145. Ja, man kan ju vara alltid från det. Alltså, de har ju ingen satt mankhöjd. Nej. Som de ska vara. Okej. Okay. Vara det de vill vara. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, vad bra då. Men då har vi, då blir det svårt att ställa en fråga på den. Men vi har ju ganska bra, vi lärde oss någonting i alla fall. Ja. Ja, men tack. Vi hörs sen sedan. Ja, hej. Ja, men det var ju, vi lärde oss i alla fall att det kan vara ganska brett. Men då får inte du ha den som en fråga. Men, eller alltså såhär, du får ingen, det är svårt att ge poäng. Men jag tror att jag har släppt hela den här poänggrejen, va? Du får lära dig ja, massa här. Ja, men jag tänker så eftersom det var ändå... Jag gissade ganska mycket ja. För högt om man tänker jaha, från tänker lägsta på. Punkt. Jag gissade från 1,37. Ja. Så det kan ändå säga att jag får fel för det. Okej, okay, du dömer dig själv ganska ja. Här. Yes, då tar vi nästa här. Sant eller falskt? Alla islandshästar har tölt. Sant. Så här är det. Att islandshästar har ju... i blodet, eller så att säga, har inte i blodet men i liksom generna att de kan tölta men alla islandshästar kan inte tölta för att du måste lära dem att tölta så att det är så att absolut att de har det i generna, men du måste fortfarande ta fram tölt igen en islandshäst, och det kan vara en jättesvår töltprocess att liksom lära en häst att tölta. Hur lär man en häst att tölta? Det har jag faktiskt sett som en fråga aha. Till dig så vi kan ta den nu jag ska se vad, exakt vad jag skrev. Hur lär man en islandshäst att tölta? Man gör det från trav. Se om det är rätt eller fel. Det är lättast att ta det från trav. Och då ska man ta upp huvudet på hästen. Sen ska man luta, ta fram benen lite. Och så driver man på. Nej men såhär, att göra en töltsättning på en islandshäst är en väldigt speciell process. Mm. Den är oftast ganska svår och den ser inte så här jättetrevlig ut. Men det man gör egentligen, det är att man börjar oftast i skritt. Och sen försöker man få hästen att rulla upp några steg i tölt. Och det gör man genom att samla hästen. Och grejen är att när man töltsätter den här så får de oftast väldigt hög form tills de lär sig. För de måste hitta hållningen. Mm. För en islandshäst som töltar går sällan djupt, alltså jättedjupt nu. Nej, utan det var därför som man höll upp huvudet. Ja. Precis, men man samlar ihop hästen ja. Så att en islandshäst som töltar är ganska ihopsamlad. För till exempel, det är inte lika lång och djup som i traven. Du kan absolut lägga ner hästen i form när du ska tölta och sådär. Men i början när man lär dem så måste man hitta liksom samlingen och att de kommer upp ganska mycket. Så man gör egentligen jättesmå steg. Att du till exempel skrittar och du håller ihop hästen, gör lite halvhalter, går iväg något steg och försöker lära den att hitta tölten. Det är en väldigt, väldigt speciell process. Det kan ta tid. Vissa hästar lär sig jättefort och vissa hästar tar typ ett halvår, ett år att töltsätta. Jag kan inte lära bonny där eller? Alltså grejen är så här att alla hästar har ju en gång i tiden haft tölt. Mm. Men sen har man ju valt att avla bort det för man tyckte till exempel att det inte passade på vissa hästraser. Så man har liksom avlat bort det här. Men sen är det ibland man ser för till exempel hopphästar när de kommer i kurva så kan man ju ibland se att de går in i lite tölt. Ja men alltså travhästar går ju passgång liksom. Ja, och man kan hitta lite likheter. Ja, det är spännande. Ja.
Sant eller falskt? En islandshäst kan inte hoppa. Falskt? Mm. De kan hoppa, ja. Mm. Islandshästen kan faktiskt vara ganska duktig på att hoppa. Alltså vissa är jättesmidiga, men det där är också verkligen häst till häst. Jag tycker det måste vara svårare att hoppa en islandshäst. Ja, alltså du tänker på att det blir mycket gångarter, men ja. Alltså, det jag inte kan, som jag, alltså jag skulle så himla gärna vilja lära mig att hoppa. Alltså det jag skulle verkligen vilja. Ah! Du hoppar Bonnie och gör islandshäst. Ja, gud vad roligt. Nej, men jag vill verkligen lära mig att hoppa, jag tycker det är så spännande. Men ni har väl så här att ni har galoppsprång innan, att ni räknar och så. Ja, men har du en häst som är bra, har bra galopp, så kan du säkert räkna liksom. Ja. Men då får den inte slå upp i till exempel töltot, och då ska du ha en häst som har väldigt väl separerade gångarter. Jag tycker att det är svårt att hålla, det är svårare att hålla. Jag tycker inte det är svårt att hålla galopp med Bonnie, men hon är bara tre gångarter liksom. Mm. Och, men vissa islandshästar har ju jättefin galopp, och har de liksom, som för mig hade det varit ganska lätt, för många, alltså jag känner ju skillnaden på alla gångarter som jag rider i hela mitt liv, islandshäst. Vissa har ju jättesvårt att känna skillnaden på gångarterna, och då blir det jättesvårt. Mm. Så det är någonting man får lära sig desto mer man rider. Ja, jag hade nog inte kunnat lära mig. Jag tror du hade kunnat lära dig. Ja, nu ska vi se här. Nu kommer vi in till sista frågan här nu då. Och det är en liten klurig igen, men du ska få lite svarsalternativ. Det är så att islandshästar har isländska namn, och vi ska ta ett namn och vi ska ta Arvakur. Och jag vill att du gissar vad det betyder, men du kommer få tre alternativ. Så Arvakur, betyder det morgonpigg slash plikttrogen, eller är det ett vanligt mansnamn? Eller tre, skattförmögenhet. Skattförmögenhet. Det är fel. Det är första. Yes, det är morgonpigg plikttrogen. Men jag tror faktiskt skattförmögenhet från ett annat namn. Det var Öjdur. Öjdur? Mm, Öjdur. Så heter alla islandshästar typ. Har du tänkt på det? Öjdur, Askur. Ja. Isur, vi har en granne som islandshästar. Den heter Isur eller Isar kanske det heter. Isar. Isar. Mm. Ja. Här ser du lite fina namn. Den är skitgullig. Det är fint. Den är skitgullig, sen är den lite busig. Den brukar som bocka när den är i skogen. Ja, men spännande, jag tycker ändå att du har gjort ett väldigt bra jobb med det här. Alltså du har ju haft ganska mycket mer koll än vad jag trodde. Du har ju ändå hängt med, du vet ju ändå ungefär vad det är liksom. Men ni får gärna kommentera om ni tyckte det var roligt att jag gjorde en sån här video. Och om ni vill att jag ska göra en video där jag testar rida islandshäst. Och kommentera även om vi ska göra en video när Johanna hoppar Bonnie. Ja, det hade varit jättekul, jag kommer ramla av, hon är så busig. Nej, alltså hon är snäll om det är någon som hon känner, alltså inte kräver för mycket av henne. Nej. Så om man hoppar henne, alltså jag hoppade henne i repgrimma i en video och bara satt och styrde. Alltså vad så, när det är någon som inte har kontroll, typ, då hade jag ingen kontroll, då blir hon lite snällare liksom. Spännande. Så att jag tror att kanske, ja, det kanske vore någonting. Men vad kul att jag fick gästa kanalen. Ja, men det var jättekul, och ni får inte glömma att gå in och kolla in Johannas video där vi visar olika typer av syskon. Mm, eller vad 10 saker syskon gör. Ja just det, vad sa jag? Olika typer, men det är för att jag har en serie där jag gör väldigt mycket olika typer videos. Olika saker syskon gör. 10 saker syskon. 10 saker syskon gör. Men det var så kul att spela in den, så att gå in och kolla på den. Ja, gör det. Tack för att ni kollade, hejdå!